Det är nu 5 kamper till mig i Superligan och årets förberedelser har varit riktigt goda. Truppen ser god ut och det är fantastiskt väder, så det kan inte bli bättre. När jag tar mina dödbollar så måste det alltid vara 100% fokus, för att vi har ett av de största spelarna i Superligan, och dödbollar är alltid en riktigt god chans för oss att göra mål på, och jag tror nästan vi är det bästa och farligaste hållet i Superligan på dödbollar, så för mig är det viktigt att jag alltid har kvalitet på mina bollar, så jag ger mina hållkamrater chansen att lava ett mål, och det är det viktigaste för mig. Vi har spelat många kamper den senaste tiden, men det är kamper var tredje, var fjärde dag, men det är det här man vill som fotbollsspelare, att spela sådana här kamper hela tiden, och speciellt när man vinner så blir det ännu tjockare att spela kamp nästa gång, och man gläder sig till att spela, och speciellt när det blir en toppkamp imorgon i Aalborg, och säkert så blir det gott väder, så det ska bli sinnsjukt show, och tror det blir en god kamp och 3 poäng. Hoppas att det kommer många fans till Aalborg och att vi ses igen på måndag i parken. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.